Det är dags att säga adjö faktiskt. Dags att säga adjö till kanalen Ultralöpning efter 5 år. Halloj! Lars här, Ultralöpning. Idag är det dags för någonting nytt. Någonting spännande för mig i alla fall. Dags för ett nytt kapitel. Det är dags att säga adjö faktiskt. Dags att säga adjö till kanalen Ultralöpning efter 5 år med det namnet. Jag börjar väl känna att jag orkar inte dra en helt ny säsong med samma innehåll igen. Känner att jag har gjort det jag ska göra med den här kanalen när det gäller ultralöpningsnamnet i alla fall, att gå från motionär till ultralöpning. Någonstans var jag tvungen att hitta en ny start för vad jag ska hitta på här, och det blir helt enkelt för det första att byta kanalnamn. Jag kommer inte längre heta Ultralöpning. Det känns som att det skeppet har börjat segla iväg. Visst, jag är fortfarande väldigt intresserad av ultralöpning och är fortfarande det som jag satsar på och försöker komma genomföra igen. Men det känns som att jag kan inte hålla på med bara ultralöpning egentligen någon längre. För jag har varken tid eller motivation för att bara göra videos angående det. Och det börjar, jag menar, jag har nästan 100 videos med vloggar när jag springer. Och någonstans måste man börja förnya sig. Jag vet inte riktigt ännu vad som kommer hända. Fokus kommer fortfarande vara på träning. Fokus kommer absolut vara fortfarande på löpning. Kanske inte direkt ultralöpning som det har varit tidigare, att jag försöker träna upp till ett ultralopp. Men ja, vi får se var jag hamnar. Klart är det i alla fall att namnet ultralöpning kommer gå i graven från och med idag. Kommer under nästa vecka byta namn till mitt namn på kanalen. Känns bättre med tanke på att jag kommer mer blanda innehållet framöver. Kommer döpa den till Larsse Östlund, eller Larsse Ostlund blir det väl. Ni som kommer lämna på grund av en sån sak, så får jag tacka och bocka för den här tiden. Det har varit extremt roligt, alltid extremt roligt med alla snälla och påhejande kommentarer. Det ger en boost att fortsätta lite. Som sagt, åldern har börjat ta ut sin rätt, vikten kommer att börja ta ut sin rätt, familjelivet börjar ta ut sin rätt. Framförallt så motivationen finns inte ännu mer för att göra en säsong 5, gå från icke-motionär till ultralöpning. Så vi får se, jag har lite olika tester på gång som jag kommer satsa på som första grej. Men kommer nog vara lite mer blandat när det gäller träningsfilosofi och liknande. Inte bara fokus mot ultralöpning. Det känns som att man är en klåpare om jag hela tiden fortsätter med ultralöpning, eftersom jag inte har genomfört ett ultra nu på, inte under hela fjolåret, och i dagsläget så är jag så långt ifrån att springa en ultra som jag någonsin har varit. Jag har börjat springa igen nu först. Springer en 25-30 km i veckan. Bara korta pass för att komma igång igen. Längsta passet i år är, jag tror, 8 km. Så det är ju skamligt kort. Och att gå från det och ha en kanal som heter Ultralöpning, det känns inte riktigt rätt. Så bättre att jag brandar om den, döper den till mig, till mitt eget. Så får jag se lite vars jag hamnar. Så får jag se om det blir, om ni som har följt med mig länge, om ni stannar kvar eller om ni väljer att lämna. Det är helt förståeligt om det är den typen av innehåll ni är ute efter. Så kommer jag fortsätta med mitt experimenterande här när det gäller videoinnehållet, och även försöker satsa lite mer på redigering, klippning, ljussättning. Den typen har jag börjat intressera mig väldigt mycket. Inte bara
ut och springa och filma och vara tyst under en lång period, utan försöker klippa lite mer, göra det lite mer underhållande för alla som ser, inte bara de som är nära och kära som känner mig. Videorna kommer bli, tror jag, förhoppningsvis lite kortare med det här nya formatet också. Inte 15-20 minuters videos, utan lite snabbare tempo, om man nu kan vara snabb som norrlänning, tveksamt. Lite bättre klippningar, kvalitet i bild och ljud framför allt. Så vi får se. Under nästa vecka kommer nog första videon under nya namnet ut. Förhoppningsvis med nytt intro, ny logga, hela kittet. Så får vi se vart framtiden bär. Men som sagt, stort tack för er som har varit med under namnet Ultralöpning. Så får vi se om vi fortsätter hålla kontakten. Tills dess fortsätter vi med ett tjingeling!